på den här fjärde kedjan. Martin Karlsson och Heinemann och Knut. De vet sin roll i alla fall. Men det är max insats. Och titta, här kommer det! Han får inte tag i den, tappar klubban. Mats Keito istället. Den här säsongen i Catena Arena i en match mot Rögle. Öppnar upp här för Emil Heinemann.